Hi, welcome to Sångsitta Art. Me, Annika Göran Rodell, my vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 105 years old. God morgon, Annika. God morgon. Vi kan ju börja med att säga att vi sitter på ett annat plats med våran soffa. Det har ju sett lite konstigt ut ett tag. Ja. Men vi har bytt plats på soffan och nya tavlor bakom. Nu finns det en våg som är bakom oss. Som är från en norsk vik på Karlsöya. Just. Så det är den blå soffan, men den har en ny plats i rummet. Sen så hittade jag ett ord när jag svepte runt på mina sociala medier idag. Då kom det upp ett ord som jag inte har hört förut, men som jag tror kommer att bli ganska viktigt ord. Solastalgi. Solastalgi, det säger mig ingenting. Nej, det gjorde det inte för mig heller. Nej. Vad skulle det kunna vara? Solastalgi. Solastalgi, jag kan inte få någonting omkring det. Vad kallar han det för? Att det var ett neologism. Ordet är en neologism och myntades av Glenn Albrecht 2005. Det påminner lite om nostalgi. Men det här är solastalgi. Solastalgi. Nostalgi, då längtar man ju, det är ju hemlängtan. Ja. Längtan efter. Solastalgi. Men solastalgi, det är alltså en längtan efter, alltså att, hur ska man säga, att en längtan som människor känner när deras omgivning förändras på ett sätt som de uppfattar som förstörelse. Ja. Solastalgi, ja. Och jag tänker att det är nog någonting vi kommer råka ut för mer och mer. Solastalgi. Att de platserna som vi bor på helt plötsligt inte ser ut som de brukar göra. Det kan ju vara att någon gör ett stort kalhygge runt huset som du bor i till exempel. Det måste ju vara en otrolig sorg att mista sin hemvist. Och jag tänker att det är många som kommer att råka ut för det i framtiden. Havsnivåerna kanske höjs. Man kan inte ens bo kvar. Det blir inte samma vinter som det har varit. Så vad tänker du? Du har ju levt ett liv där du har ju fått leva i en tid som har varit ganska balanserad. Vi har inte utmanat naturen på det här sättet som vi har gjort nu och skapat obalans, utan det var liksom ganska tydliga vad ska jag säga, jämna årstider och... Ja, egentligen skulle allting bara bli bättre och bättre. Och man har känt att så jag har nog levat i bästa av tider när jag tänker på det. Att det var alltid, det skulle bli bättre och bättre allting istället. Men samtidigt så kommer jag ihåg att du pratade om att du läste den här boken Tyst vår. Ja. Och det är länge sedan som den kom ut. Ja, det är det. Och jag läste den inte först, men jag har kommit i kontakt med den senare. Och då inser man verkligen vilka följder det blir. Man rubbar på naturen. Ja, för jag tänker att det är också någonting med solastalgi, att helt plötsligt om inte samma fåglar kommer. Ja, jag tycker faktiskt att det är mindre fåglar och mindre insekter. Är det något man bara inbillar sig, eller är det så? Det är mindre. Det är mindre. Det är fler arter som har blivit rödlistade och... Nej, men jag kan känna att jag går med en sån där rädsla i kroppen varje år. Jag liksom har en sån här känsla av, kommer tranorna i år? Kommer svalorna? Tänk om de inte kommer. Ja, det fattar man inte. Det rubbas ju det säkra, det man har, så är det fasta grunden. Det gör det, så att jag känner att det där var ett viktigt ord, för det pekar på, känner jag, att jag själv liksom behöver upparbeta någon slags
andlig styrka när allting annat känns som att inte riktigt vet vart det kommer att ta vägen? Jag känner ju så att det är nästan tur att jag slipper det här. Det innebär ju att jag inte finns mer. Och det är jag 105 så är det ju bara, har man inte alltid kvar. Det är säkert. Så att på ett sätt så kan jag vara lite lugn att jag behöver inte uppleva det värsta. Nej, du får ingå i den stora energin. Ja, konstigt är det. Jag vet inte vad som ska ske. Nej, det är ju ingen som vet. Men det är väl lite där som jag är idag. Jag är lite påverkad av allting. Och ja, nej, hur förbereder man detta? Ja, men jag som person kan ju inte förändra så mycket i det stora, globala. Men jag kan ju försöka göra någonting där jag är. Och att jobba med att ja, men som vi gör. Att vi tar hand om våra kroppar. Att vi försöker ta hand om vår andliga kraft. Och är närvarande på platsen med varandra. Och med naturen. Ja, vi har ju i alla fall förutsättningar som vi bor att utnyttja vår natur till oss. Kanske inte utnyttja, men nyttja den. Eller vara med den. Vara med den på ett medvetet sätt. Ja. Ja, så var denna veckas samtal. Solastalgi. En längtan efter och en sorg för en plats som inte längre är som den har varit. Jag tror vi stannar där. Ja, man får fundera över det här. Solastalgi. Ja. Solastalgi. Så om jag kommer ihåg det om en kvart. Ja, solastalgi. Jag får påminna dig. Ja. Okay. So thank you for being with us. And we hope to be back again in 2 weeks. See you. Bye. Bye.